Årets företag. Nilsson Special Vehicles AB. Nilsson Special Vehicles AB är det moderna specialbilsföretaget som med kunskap och stort engagemang tillverkar och säljer limousiner, ambulanser och begravningsbilar över hela världen. Genom att lyssna på sina kunder, produktutveckla, skapa egen ordning och reda har man lyft sig, tagit upp marknadsandelar och därigenom på kort tid vänt ett minus till ett plus och god lönsamhet 2014. Lagerfors Fabriks AB. Med stor laganda och ett klarsynt tänkande utvecklar, tillverkar och levererar Lagerfors Fabriks AB kompletta hygienlösningar till livsmedelsindustrin. Med kommersiellt gångbara och väl anpassade produkter är man marknadsledande av små, medelstora och stora rengöringssystem till kunder över hela världen. Med nya lokaler anpassade till företagets produktion och en medveten internationell satsning ökar man 2014 sin omsättning och förbättrar sitt resultat. Bygg AB Lars Bengtsson och son. Bygg AB Lars Bengtsson och son är familjeföretaget som flyttade från Halmstad till Vänge och som målmedvetet och försiktigt utökat verksamheten till att idag vara ett fullfjädrat och väletablerat byggserviceföretag med allt från byggentreprenad till VVS och fastighetsförvaltning. Företaget har ständigt nya projekt på gång och bygger allt från villor och lägenheter till större komplexa byggen. Man använder mer än gärna lokala underleverantörer och ger ungdomar chansen till anställning. Full fart framåt!